Isabella Jervandi här från Svenska Bok- och Mediamässan. Med mig idag har jag William Hane. Hej på dig, William. Hej. Du ska delta på årets mässa den 5 mars här i Stockholm. Och jag måste påminna er tittare här att om inte ni har bokat era biljetter än, glöm inte att göra det på www.svenskabokmässan.se. Men William, du är ekonom från Handelshögskolan och sergeant i Försvarsmakten. Och där har du utbildat dig till fallskärmsjägare och jobbar numera deltid som luftburen jägare och är gruppbefäl. Och vid sidan av allt det här så har du hunnit vara politiskt aktiv också som för detta presssekreterare för Sverigedemokraterna i riksdagen. Du har varit distriktordförande för SD i Stockholm och du har varit vice partiledare för Alternativ för Sverige. Det är imponerande, men får jag fråga, vem är William egentligen? Ja, vem är jag? Mm. Jag är pappa till en 1-åring och lyckligt gift med min Evelina. Och 29 år gammal, bosatt i Stockholm och driver företag till vardags. Framförallt inom digital marknadsföring och e-handel. Mm. Du skrev ditt examensarbete på Handelshögskolan om kryptovalutor. Hur kommer det sig att du intresserar dig för det ämnet? Mm. Ja. Jag köpte mina första kryptovalutor redan 2013, så jag har ganska länge haft ett intresse för kryptovalutor och framförallt för den underliggande tekniken, den så kallade blockchain-tekniken, som jag ser har fantastiska möjligheter för framtiden. Mm. Vill du förklara lite, vad är blockchain-tekniken för någonting? Det är så kryptovalutor är uppbyggda. Det är ett decentraliserat system som verifierar olika transaktioner eller överföring av data på ett transparent och väldigt säkert sätt. Mm-hmm. Men då måste man ju fråga dig, hur tror du att framtiden ser ut för just kryptovalutor? Är det framtidens valuta eller kan man förlita sig på dem? Jag är övertygad om att den här blockchain-tekniken, den underliggande tekniken, kommer att spela en väldigt viktig roll i framtiden och användas i väldigt stor utsträckning i väldigt många olika sammanhang. Däremot tror jag att bara ett mindre antal av dagens kryptovalutor kommer spela en viktig roll i framtiden. Mm. Jag tänker personer ur den finansiella eliten och till och med centralbanker har gått ut och kritiserat och till och med avrått människor från att använda sig av just kryptovalutor. Hur kommer det sig, tror du? Ja, min bedömning är nog att man till stor del upplever att användandet av kryptovalutor som betalmedel undergräver deras egen finansiella makt, eftersom att många kryptovalutor är decentraliserade och inte centralstyrda och att man därför inte har samma kontroll över dem. Jag tror också det finns ett uns av legitim rädsla för bedrägerier och bubblor. Men om det är så som du säger att de dels konkurrerar lite med varandra eller potentiellt kan göra det, hur kan man då veta vem man ska förlita sig på innan man investerar sina pengar i någonting? Man bör definitivt se till att läsa på. Det här är ny teknik, vissa aspekter ur det är ganska avancerade. Så att man bör definitivt se till att läsa på och inte strössla sina pengar åt höger och vänster bara för att någonting har med kryptovaluta att göra. För att det är väldigt stor skillnad på olika projekt inom blockchain och inom kryptovalutor. Jag förstår. På förra Bok- och Mediemässan här i Stockholm, då var du vanlig besökare. Men nu ska du vara med i en panel om kryptovalutor. Hur kommer det sig att du tycker det är viktigt att delta på mässan? Jag tycker att det är fantastiskt kul att man nu för tiden inom den nationella rörelsen kan anordna så här pass professionella arrangemang. Och om jag kan bidra på något sätt till det så tar jag givetvis den chansen. Det är kul att du är med. Tack så mycket för det, William Hane. Tack själv. Som sagt, ni som inte bokat era biljetter till Svenska Bok- och Mediemässan än den 5 mars i Stockholm, glöm inte att göra det på www.svenskabokmässan.se.